obehagligt. Två skateboardar är trasiga. Det är redaktionskillarnas. Mycket dumt. Jaja, Jackass. Nu ska vi ha musik. Det är tvära kast i det här programmet. 2001 så släppte han två skivor. Sålde guld av båda. Fick en Grammy som årets manliga artist. Sen har det varit tyst, men alldeles strax så kommer tystnaden att brytas för första och sista gången i svensk tv. Ni kommer få träffa Lasse Winnerbäck. Och jag har gett honom en liten uppgift. Han ska nämligen försöka få in i sin låt, på något sätt trixa in meningen. I februari var det bottenfryst i Mälaren. Vi ska se om han klarar det. Här kommer Åt samma håll! Seklets värsta vinter var tungt alkohol. Stockholm verkar full av långa svarta labyrint. Jag var virrig och trött, jag var sliten och nött. Allting runt omkring mig gick i ultrarapid. Och jag hade inga veckor, inga dag. Bara en rör av en massa tid. Jag ville hitta en bra parol. Någonting att tro på, något som tog mig upp en bit över noll. Hon mötte mig med sitt leende. Hon sa ta min hand, jag följer dig, vi ska åt samma håll. Och båtarna låg inne vid stadsgårdens kaj. Jag var beredd att dra till Åbo, men hon räddade mig precis. Vad ska man göra ända fram till maj? Mörkret så tungt och alla människor som mis. Men hon tyngdes inte ner. Hon sa vad spelar det för roll. Här, ta min hand, jag följer dig. Vi ska åt samma håll. Blodörren hade öppet och vi slog oss ner i baren. Hon var hemma efter veckor runt på resor. Och jag lyssnade när hon sa jag kanske stannar här ett tag. Vi kanske hittar något att bygga upp en vacker dag. Jag måste bara hitta en roll. Jag ska ta min hand, jag följer er. Vi ska åt samma håll. På alla ställen som var öppna den natten. Vi var konstnärer och de bästa i sitt slag. Vi skulle ta oss långt vid två. Hon sa ändå står vi över februari, du och jag. Natten var så kall, vi höll hårt om varann. Nu stängde de i Stockholm och människorna försvann. Men vi hade lusten i behåll. Ta min hand, jag följer dig, vi ska åt samma. Vad är mig själv till händerna som ger och inte rycker? Jag ställer mig till hjältarna som gör och inte tycker. Hon var allt, hon var sin. Hon var den vackraste person jag hade träffat någonsin. Jag blir kvar här med mig, blir kvar här med mig. Vi behöver ingenting här, vi kan starta på noll. Jag har ett rum några kvarter härifrån. Så ta min hand, jag följer dig, vi ska åt samma håll. Härifrån. Ta min hand, jag följer dig, vi ska åt samma håll. Här vi två. Ta min hand, jag följer dig, vi ska åt samma håll.
Lasse Winnerbäck. Åt samma håll. Bra. Samma håll. Kom och sätt dig. Lasse i soffan. Härligt. Tack så mycket. Tack så mycket. Jag träffar dig. Jag gillar dina skivor. Tack så mycket. Åt samma håll. Och du fick in textraden. Jajamän. Det var bottenfryst. Det fick vi in. Grattis och välkommen tillbaka. Till det här. Det är värsta powerbandet du hör. Tre av dina kompmusiker har släppt egna skivor. Ida Schultz, Anna Stadling och Josef Zackrisson. Och så du. Och när börjar succéturnén? 26 mars. Okej. Okay. Och fram till dess har du sagt att jag kommer inte göra någon vare sig tv, radio eller press. Nej. Varför har du valt att göra så? För att jag gjorde så mycket förra gången helt enkelt. Jag är rätt, ja, nej, jag tycker inte att det är så himla roligt. Det är kul att vara här. Ja, okej. Okay. Det är lite ja, men nu fick du ju köra din låt. Ja, ja. Jätteroligt. Hur tyckte du Elin klarade sig? Jättebra, verkligen. Ja. Jag hörde inte så bra, jag stod borta i hörnet där och tryckte, men jag tyckte det funkar. Vi är jätteglada att du är här. Jag ska avannonsera programmet här, så får du sitta som en... Vad, vill du göra någon min eller något samtidigt? Nej, jag kan dricka lite vatten bara. Ja, gör det. Jättebra. Vi är tillbaka nästa vecka, sen kväll med Lok, 22:20 här på TV4. Då kommer en reggae-kung som heter Sean Paul och dessutom en av Sveriges absolut roligaste ståuppkomiker. Så titta då, för jag kommer titta. Ha det bra, hej då! Tack så mycket. Tack så mycket. Jag ska med Mats ut på den. Kom här. Ja.